Den spelande uttern. Välkommen. Ja, men goddag, jag är tillbaka med en ny serie på min kanal. Och ja, det är Minecraft helt enkelt. Det har ju aldrig kört förut verkligen på YouTube. Verkligen ingen som har lagt upp det. Och jag tänkte köra Xbox One Edition då, som jag nyss köpte för 50 kronor det på rea just nu. Så att, let's do this. Vad ska du gå? Det är tidigt på morgonen. Som fan, jag spelar in här. Så att förmodligen kommer jag ha lite så här spindelnät i huvudet och typ stamma som en idiot. Men vi får se hur det går. Se hur det går. Kommer säkert dö på en gång, så hoppa ner någonstans och bara bryta hela kroppen. Nej, förmodligen, alltså jag kör ju inte Minecraft så här jätteofta. Jag kör det lite så här då och då, men ja, det är ett sånt här spel enligt mig i alla fall. Man kan inte köra det för ofta, för det blir liksom, det blir tröttsamt på en gång. Så det kan vara så att jag kör typ en gång i månaden i typ 3 timmar, och sen kör jag liksom, ja, ibland varannan månad. Det är liksom, det är så här till och från. Inte för ofta, det är verkligen ett sånt spel enligt mig i alla fall. Vi får se hur Xbox One Edition är. Jag testade lite innan, så att man får liksom, åh jävlar, vi spånar djungeln. In the jungle, welcome to the jungle. Lite Guns N' Roses för ni som vet vilka de är. Börjar hugga på som en galning på en gång, va? Give me the fucking oak wood. Eller jungle tree, eller vad fan det heter. I don't know. Alltså, vad fan skulle det där vara för någonting? Can farm, bla bla bla, aha. Beans. Se vad, du är så bra på Minecraft så jag har ingen aning om vad det där är ens. Det ser ni. Noob! Det är just det som jag kommer göra den här lilla let's playen ganska rolig också. Att jag suger på Minecraft, vilket kommer bli intressant. Intressant. Man kan inte vara bra på alla spel, även fast jag brukar vara bäst på allt liksom. Nej, men jag suger på de flesta spel faktiskt. Men vi får... Åh, nej. Ja, bra, bra, bra. Så är det, vi kommer ramla ner och dö i den här slut. Ramla ner och dö. Jag har en stick, det var ju jävligt bra. Vi måste göra en liten crafting table. Kan vi inte göra den nu, what the fuck? Jo. Jupp. Så måste vi hitta lite stone skit. Gå runt med lilla pinnen så länge. Måste ut från djungeln, känner jag. Jag tycker inte om att vabla en massa apor och grejer, det är... otryggt. Helt plötsligt finns det grisar, man går en meter utanför djungeln så finns det grisar. Och får och kor. Allt finns här. Hallå, fåret. Ska vi slå ihjäl dig? Ja, jag slutar bä, kom igen. Så ja. Så kommer kon som en idiot. Kom igen, jag vill ha din mjölk. Jag vill ha dina 4 magar. Kom igen. Så jag slår ihjäl en ko och ett får med en pinne. Det känns... det är väldigt snällt gjort, va? Utter, du är så jävla elak mot alla djur. Jag vet, det är Minecraft, det är en tuff värld. Tuff värld av fyrkanter. Bom, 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 bom. Sand vill vi fan inte ha. Simma på. Nej, vi får se hur det går. Jag försöker bygga ett hus sen också. Någon sån här epic hus. Kanske skaffa en liten farm och låsa in lite katter och får och grisar och vad fan allt. Alla djur som finns. Jag ska djursamla den utter. Nummer 1 verkligen. Kanske mot öknen då. To the desert. Kan inte fatta att jag inte hittar stenen. Vad är det? No fucking stone on this map, yo. Bara massa sand. Åh, där borta verkar finnas nice. Kubbar dit som en galning. Kom igen. Kaktusar? Nej, det vill vi inte riktigt ha. Det sticks en del. Inte bra om man råkar sätta sig på en kaktus. Då ska du nog gå till närmaste sjukcentral, eller vad fan heter det? Vårdcentral heter det. Sjukcentral. Bara, välkommen till våran tyska sjukcentral. Sätt dig ner så kommer vi alldeles strax. Nej, jag skulle inte vilja ha en tysk gubbe som sitter och pillar med sina plasthandskar på mig. Nej, nej. Det är bra, tack. Det är väldigt bra. Fast i och för sig, om man bjuder på fika och liksom saft och bulle, då är man ju fan på ändå. Då kan jag göra lite vad man vill. Whoop. Nye. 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 Hup. Hu. Så här, innan ljudeffekten jag hoppar, det ska jag börja med hela tiden. Men nye. Hu. Vad fan, är det redan någonting som flyger där? Kom igen, är det en bugg redan? Vi har kört Minecraft 2,5 sekund. Jep, det är en bugg. Okej. Okay. Någonting flyger. Och sten.
Alltså jag måste vara sämst i världen på Minecraft. Det tog typ en kvart att hitta sten, kom igen. Vad är det för någonting? Alltså vad fan? Vad är det som flyger uppe? Det är bara några block. Bara några block. I och för sig jag kom på, vi måste kanske... Vi kanske måste använda våran lilla crafting table. Se om man gjorde det här nu igen. Ja, skämtar du med mig? Har vi inte tillräckligt för det här? Men what the fuck? Vi har sprungit från djungeln nu. Nej, det har vi inte alls. Det finns ett träd här. It's a tree. Kom på, vi måste ha träpickaxe, annars kan man ju inte hugga bort sten. Se, jag visste det. Jag är inte sämst. Fuck off, zombie. Du ska inte vara här. Det är fortfarande ljust. Fuck off. Nej. Aha, bitch. Okej, du kommer efter mig. Ja, hej. Ha det bra. Hej. Då flyr vi. Då flyr vi. Under hela dagen lång. Vad fan finns i den här, i de här lådorna ens? Ge mig allt det här för fan. Det här var ju någonting. Tar vi den där också. Kanske inte ska ha dem. Kanske ska ha dem i inventory istället. Tja. Hallå, brinnande zombie-läget. Give me all this shit tonight. Nu har vi lite iron. Fan vilken lycka det där var. Bara hitta några kistor och en zombie liksom. Bom, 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 bom. Okej, okay. Ja. Fuck, avsluta låt framför mig. De är liksom framför och bakom överallt. Vad är de någonstans? Så jag börjar böla på Minecraft. Så tänk om man skulle göra det. Det skulle vara någonting. Bara det är för hög press. Jag klarar inte av det. Så. Finally, yow. Samlar vi lite sånt här skit. Lite stenar. Det är som Flintstone där. Man måste verkligen bara samla allting så vi kan göra våran rullande bil, älskling. Så vi kan springa. Alltså vad fan är det? Varför har de ingen motor för? De kan ju sätta någon form av så här typ rep. Eller någonting och typ veva upp den eller någonting. Jag vet inte, skjuta iväg den. Springa, det där blir tröttsamt faktiskt. Så där, nu kan vi ge en stony. Ja, vi ett par stycken va? De har vi va? Samlar vi på lite sån här skit då. Börja bygga ett hus utav sten möjligtvis. Ska vi vara så tråkiga så vi bygger ett hus av sten. Det skulle vara den enklaste lösningen. Så vi kan gömma oss från alla snuskiga nattdjur men... Vi borde egentligen bara gräva oss in här fan. Jag gräver mig in här. Jag är som en mullvad, let's go. Utter de mullvad, det är ett korsningsdjur där. En utter och mullvad bildar en liten familj. Och nu gräver vi in i grottan. Hoppas vi hittar kol sen, för det kommer bli dark som fan. We need the coal. Du. Så, vi lämnar det så länge, fuck it. Jag vill hitta ställen som vi kan börja bygga hus på en gång, känner jag. I sten då, såklart. Eftersom att jag är tråkig. Och jag vill göra det lätt för mig. Borde egentligen så hardcore, man borde leta efter diamant och sen bara bygga diamanthus. Det ska... Välkommen till Minecraft Let's Play del 58. Vi har fått 2 diamantblock nu. Fuck it, vi springer bort mot djungeln där. Bygger i närheten av där. Bygger i närheten av... Alltså det är aldrig fattig grej med Minecraft riktigt heller. Jag måste hitta något att äta också. Ja, min gubbe kommer svälta ihjäl, jag har ju fan kommit på. Hur käkar man den igen? LT? Nej. Nej. Yeah. Så ja. Jag kommer... Alltså jag aldrig fattig grej med Minecraft på det sättet. För att man bygger sitt lilla hus. Och sen överlever man. Men liksom det finns ingen poäng sen, det är det. Jag tycker om när det finns lite mer till det liksom. Men, det är kul ändå, det är kul ändå. Är det där svampar? Vad fan är det här? Svampträd. Jag hittar svampträd! Och en bläckfisk. Är det okej om jag lånar ditt vatten en stund eller? Hoppas det. Hoppas det va?
Ja, fan, jag vill bygga här borta. Vi åker till svampen. Vi åker, vi simmar snarare. Vi har ingen båt tyvärr. Yay! Och vad är det där för någonting? Är det djur där? Nej. Det är svampdjur som anfaller. Det är fan svampdjur. Vad fan ska det där vara? Jag tycker om den här svampen. Jag tycker om svampdjuren. Från och med nu. Och det är några konstiga block som man fan aldrig har sett. Fuck it. Här ska mitt hus vara. Hallå svampkor. Läget. Jag vet. Jag tycker om er med. Ni får bo i mitt hus om ni vill. Det är lite mer plats här. Lite mer plats va. Vad håller jag på med? Kan jag inte börja så här för? Nej. Sådär, ur vägen nu. Ur vägen. Jag ska fan slå den i röven. Kom igen. Nej. Kan man äta de här svampkötten? Det är bra verkligen. Han lät nästan som en sån här typ arg pensionär. Jag vet inte riktigt. Sådär. Ta bort, vi tar bara fan bort allt det här bara, det är bra. Ta bort allt. Jag ska låta dig vara svampko. Jag är ledsen att jag dödade din brorsa, men alltså jag var tvungen. Jag var tvungen. Jag var så illa tvungen att göra det. Och det känns i mitt hjärta, det känns. Det gör det. Jag känner mig... Alltså jag är ledsen efteråt så här. Jag skulle aldrig gjort det. Jag tyckte om det när ni var två stycken liksom. Vad sa du? Ja, jag vet hur det känns. Jag vet hur det känns. Jag är ledsen. Så nu bara... Nej, det blir bara med mörkt. Nu kommer alla superspindlar och monster komma. Fan. Och varför berättar de om de där sagorna vid lägerelden för? Sådär. Fan, bort med den här skiten också. Yeah. Och så håller sopbilen på utomhus. Vad fan är det? Jag tar med sopor nu och låta. Min inspelning. Sopgubbe fan. Så kommer jag ta bort de blocken ni så satt med, det var ju bra. Det var ju väldigt onödigt. Och där förlorar vi pickaxe. Tur att vi har två till. Inte tillräckligt dock. Där. Sådär. Alltså vi ska behålla svamparna som de så här typ. Men det är som så här kungadömen, vad heter det, torn eller någonting. Vad, det här är mitt land, det är mitt kungadöme. Det kommer bli bra. Ja, ta det lugnt. Ja, jag vet. Nu står du i vägen här. Gå bort. Så, tack så mycket. Han lyssnade. Alltså, jag tror han börjar bli tam. Jag tror han börjar bli riktigt tam. Det känns bra. Det känns riktigt bra. Fan, jag tänkte jag skulle slippa ta bort det där, men tydligen så måste jag göra det. Ja, allt det här jobbet, allt detta jobb, det är ett jävla slit. Ska man riva ner mossa och skog då måste man väl, antar jag.